Välkommen till Motala kyrka och till helgsmål inför pingsthelgen. Temat för söndagen är den heliga anden. Det är pingst. Naturen står i sin fagraste blomning. Och grönskan, den är så där härligt nygrön. Allt spirar. Knoppar slår ut. Kanske har du särskilda minnen just till pingsthelgen. Minnen från konfirmation eller från bröllop. Kanske är den här tiden tung och svår för dig. Någonting svårt och jobbigt har hänt. Jesu ord i texten. Frid lämnar jag kvar till er. Min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet.
Och löftet om att den helige ande finns kvar hos oss som hjälparen. Det är ord som vi behöver få höra och påminna oss själva om gång på gång. Och jag tror att det är ord som vi särskilt behöver just nu. Vi har i över ett år levt med oron för sjukdom. För att själva bli sjuka. För andra nära och kära som varit eller som är sjuka. Och också sorgen över dem som har dött. Vi längtar efter att det ska bli som vanligt. Att vi ska få träffas, kunna ta varann i hand och ge en kram. Vi behöver verkligen få höra orden, frid lämnar jag kvar hos er. Känn ingen oro och tappa inte modet. Jag tänker att det Jesus ord säger till dig och mig, det är att ingen av oss är ensam. Gud finns alltid mitt ibland oss. Och det löftet det gäller oavsett vad jag själv känner. När jag blir orolig och tappar modet så får jag påminna mig själv och påminna andra omkring mig om löftet om Guds omsorg om oss. Att Gud är större. Vi får också be om kraften och bära varann. Och visst är det så att både när vi ger och när vi får ta emot omsorg och kärlek så får vi just känna frid och hopp och mod. Tillsammans med Gud så kan vi ge varandra hopp och mod. Vi ska alldeles strax sjunga psalmen 161. Och i fjärde versen så står det orden kärlekens ande led oss. Och det är en bön som jag tänker att vi får be varje dag. Att få bli ledda av kärleken. Jag önskar att vi alla kan låta oss hänföras av försommarens prakt och rikedom. Som också är ett tecken på Guds skaparkraft. Där vi får hämta kraft och hopp. Så sjunger vi psalmen 161.
Låt oss be. Tack Gud för din omsorg för hela skapelsen. Att du genom din helige ande finns i våra liv och finns till vår hjälp. Vi ber om frid, mod och hopp genom livet. Tack för gåvan att finnas till för varann. Vi ber för alla som är sjuka och har det svårt på olika sätt. För alla som sörjer. Vi ber för alla barn och ungdomar. De är vår framtid. Tack för allt vackert runt omkring oss. Och Herre, låt din kärleksfulla ande leda oss i dina spår. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi också ta emot och dela med varandra Guds välsignelse. Och du som ser på det här, läs gärna med välsignelsen om du vill det. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.